då var det dags att prova ytterligare en lakritsbit ifrån House of Denmark, deras lakritskalender. Det är den tredje idag har jag för mig och tre hittar vi här. Så. Ytterligare en bit. Lite snart. Vi kan ha två bitar. Mitt papper den här gången är inte roslila juläkt. Tar ut den här. Ser ut som en chokladöverdragen lakrits av något slag. Vi kan ju kanske ta och dofta på den. Ja, den luktar kanske till och med lite kaffe den här. Mm, choklad och kaffe verkar det vara. Inte vet jag, men vi biter väl och kollar. Mörk choklad med en kaffeton. Och så är det en lakritsbit inuti. Mjuk lakrits. Men liten saltton, inte mycket. Inte söt lakrits, inte salt lakrits, någonstans mitt emellan. Nästan som det kändes att det var nästan en spritkaraktär på den här, men det är inte det. När väl låter munnen känna efter ordentligt. Mm. Men den där mörka kakao, rätt så hårt skal. Och lite kaffetoner i det hela. Så en mjuk lakrits som inte, den sticker inte ut, men den är inte för söt. Och den är inte absolut salt. Så det blandar sig ganska bra med det skalet. Mm. Helt okej. Okay. Det är fyra. Så. Då kör vi på det och så syns vi imorgon. Då är det den fjärde. Hej!